Välkommen till 24A på Oscars väg. Det är bara en kriker. Han tänker, han säger ingenting. Yes. Now this is the box. Snigen går så här. De lär till det. Björn. No. Oskar. Och Ida. Och Steffe. Och vi är så jävla bakis idag. Steffe är bakis den första och dagen. Och vårt golv har ett M på sig. Var kommer ifrån? Nej. Oh no. Amazing. Quoting Ingmar Bergman movies with a gun in their mouth. No, no. Jag ska ta den här bakom.
Ja, precis. Jag blåser på den. Det är nästan så flubber. Ja, är det? Den rör sig friktionslöst. Nu blåser jag på den. Inte för mycket. Fan, nej! Jag blåste bort den från den. No! It went into the stomach of Oscar Jansson. And this is the burger! The burger is going to... Det här är dagen efter. Björn. What does the scouter say about the bakis level? It's over 9,000! Det ballar ur! Nej! Vad är det Björn? Nu får ni hoppa, jo ni hoppar. Nej. Det är sista utsikt. Det är manuell. Barry. It's over 9,000. Och Thomas mamma du, hon är en man. Och Thomas mamma du, hon är en man. Hon är transsexuell och ganska snäll. Och hon är min dutrune. Och Thomas mamma dutrune, hon är en man. Och Thomas mamma dutrune, hon är en man. Hon är stor och stark och snygg. Och hon har hår på sin rygg. Och hon är min dutrune.